Socialdemokraterna har satsat mycket på sociala länder. Inte lyckats liksom fullt ut så, men det finns en bredd i när jag uppmuntrar folk att twittra och blogga. Och man kan se då på mätningar som visar att fram till april så ledde ni liksom, var ni kommenterade av flest bloggar. Men sen hände det någonting och då kom ju Piratpartiet. Och då ser man ju liksom, där fanns ju know-how. Det var ju busenkelt som helst för dem att bara spurta förbi. På en månad tog de hela bloggosfären liksom, i sin hand. 900 bloggar var det som nämnde Piratpartiet jämfört med 600 bloggar som nämnde sossarna. 580 bloggar nämnde Moderaterna och sen kom Folkpartiet och Moderaterna. Och det här visar ju så tydligt. Jag var på Almedalstalet igår och hittade en partiledare ute på gräsmattan. Han stod med en sån här EEC-PC i ena armen och sen mobiltelefon i andra och så hade han en lila tröja på sig. Han heter Rickard Falkinge. Vi vet knappt hur han ser ut. Liksom. Ja, han är ett av Sveriges första liksom, partier i EP-valet. Och han har ju en sån... när man tittar på inflytelserika bloggar då i bloggosfären så är ju han den som hamnar... Han och Christian Engström är den enda som hamnar 10 i topp av politiker i Sverige idag. Och Carl Bildt är ju duktig. Han är på typ 17 plats. Och Fredrik Federley kommer på 31 plats eller något. Av då, inflytelserika bloggar. Och då mäter man ju både kommentarer och hur man länkar till varandra. För det är en sak, jag kunde ju ingenting om bloggar när jag kom in i bloggvärlden heller. Jag trampade på miljarder tår. Och de tyckte illa om mig, alltså de som redan var där. Särskilt när bloggen seglade upp och blev jättestor, 90 000 besökare. Då var jag, och jag hamnade på bloggsök och så. Men då fattade jag fatta att det finns ju ett system för hur man snackar i bloggvärlden. En samtalston som man, jag kommer och fikar hos dig om du kollar in min sida och så länkar jag till dig. Det var väldigt lätt för Piratpartiet att bli störst på sociala medier på någon annan.